Ja, Anton Wede, det blev förlust 2-0 med Tecken här på Olympia. Hur är känslan så här efteråt? Tungt med förlust. Det var en tråkig start vi fick på, eller jag vet inte när de gör sitt första mål. Vi hamnar i uppförsbacke efter, det kan vara 20 minuter, och de börjar ta tag i bollen och skapa mer lägen. Ja, det blir en jobbig sista halvlek att reda ut, och sen får vi tyvärr inte den forceringen i andra halvlek som vi ville ha med ett mål där, men det var en ribba ifrån. Ja. Ni gör ju en bra andra halvlek efter en bedrövlig första. Vad sades i paus? Det vet jag inte. Jag var ute och värmde upp, så jag hörde väl bara i slutet att vi skulle komma igen och vara lite aggressiv. Du gör ett bra inhopp där, du byter med Bjanic. Vad sa Henke till dig inför det här inhoppet och vad tyckte du om ditt eget spel? Jag fick väl bara order om att göra mig klar och göra ett bra jobb helt enkelt. Jag försökte bara fokusera på att komma, bli varm och ja, mentalt vara förberedd bara sen. Ja, jag får väl fram bollen där till Micke i alla fall och försöker väl vara lite energi i spelet, men det där lilla sista saknas för att jag ska kunna vara nöjd att vi hade kunnat fått mål också. Det här med att bli varm, det kan inte vara så svårt där ute, det var ju sjukt varmt. Hur hanterar ni det? Ja, det var ju lite, tempot gick ju ner några gånger i matchen och båda lagen orkar väl inte riktigt ta det här defensiva jobbet som alltid krävs. Så det blev ju lite, ganska mycket tid med bollen man hade för att ingen kunde gå upp i press riktigt. Och sen helt plötsligt så blixtrade det till, så det var lite svårläst ibland. Men ja, det var väl lika åt båda hållen på matchen i helhet.